svårt att lätta. I andra loppet nu, Autocarrozzi, Flobi AB och Beva Infra, Intraff AB, Bången och PVC:s lärlingsserien, Guldhandsken. Då är det 11 hästar bakom bilen, det är V4 avdelning 1. Och då har vi cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen fältet. Det laddas på många händer. Snabb här utifrån. 7 Wanted kommer att ta ledningen in i första sväng före 4 Sir Francis Bacon. Hängande ut i tredje 8:an Captain Marancourt. Som väl då strax landar ytter om lopp för Edbund. Vi är ute på första långsidan. 7 Wanted. Och så körs det igen. 8 Captain Marancourt får svar av 5 Luxury Brodde. 11,8 första 500 och så brassar man på en bit till då innan 8 Captain Marancourt kom till tät. Snett utvändigt 5 Luxury Brodde, invändigt 7 Wanted. Perfekt placerad i vad som blir andra par utvändigt 6 Confetti Ås. Bakom den 3 Philip Boko och längre ner 9 Luan. Längre ner på in. Diskvalificerad häst nummer 1 Crazy Bourbon Mats E. Ljuse. Längre ner på innern skulle jag säga 4 Sir Francis Bacon. Detta när vi är uppe för varvning. Då har han fått dämpa till 14 blankt. Första 1000 när vi ger oss ut på slutrundan. 8 Captain Marancourt i tät. Följs av 7 Wanted, 4 Sir Francis Bacon som fjärde på innen 11 Matti. I andra spår fortsatt 5 Luxury Brodde, 6 Confetti Ås, 3 Philip Boko och 9 Luan. Från kön stöter nu 10 Jaguar Håleryd som i sin rygg har med sig 12 Västerbo Tristan. Ut på sista långsidan så kliver Oskar J. Andersson fram med 5 Luxury Brodde. På gång möjligen 6 Confetti Ås. Fint med i rygg på ledaren fortfarande 7 Wanted. Ut i tredje spår nu 3 Philip Boko. Har med sig 10 Jaguar Håleryd, 12 Västerbo Tristan så galopperar 3 Philip Boko. Vi är inne för upplopp. 8 Captain Marancourt, 5 Luxury Brodde. Kommer luckan för 7 Wanted strax. Attack från 11 Matti. Så galopperar ledande Captain Marancourt. Grepp då för 5 Luxury Brodde. Och här kommer 11 Matti. 5 eller 11, 11 eller 5. Hårt! Spisen 11 Matti. Och lite kramar men trots smutsen. Ja, Helena, invändigt till att börja med. Var det avsiktligt eller hamnar du där? Nej, jag skulle köra ett snällt lopp och lärlingslopp brukar vara bra att sitta på innerspår. Ja, när du väl kom ut då, hur kändes det? Nej, men kändes jättebra. Var ni överens vem som vann eller? Nej, jag var inte säker på att jag hade hunnit dit eller att jag höll undan för han kontrade till slut. Det var så. Jag var förbi en stund men sen stannade hon av lite grann och jag kanske var lite för säker på att vinna. Du taggar ju ner lite grann och kör inte så mycket lopp. Blir ju sugen igen hur det går bra. Ja, det är väl klart att det är roligt att köra såna här fina hästar men det ligger på lagom nivå tycker jag. Stort grattis. Tack så mycket.